Vilken av linjerna A eller B har störst värde på riktningskoefficient K? Motivera. Okej, ska vi titta? Bägge två går igenom origo, så vi behöver inte tänka på andra punkten. Vi kan leta efter bara en punkt där då. För den här funktionen eller grafen så kan vi välja den punkten. Och den här kan vi välja den punkten. Eller vi kan välja den punkten ännu bättre. Okej? Okay? Så det ser ut som den grafen B som har högre. Men vi kan väl se, det beror på hur är graderingen på grafen. Så vi kan väl titta att riktningskoefficient för A är ju 1000 genom 20. Då har vi 50. För B, vi har ju riktningskoefficient för B, vi har 1500 genom 50. Då har vi 30. Så ser vi att det här är A som har, svaret är A. Den har störst värde på riktningskoefficient, som är 50.